It's easy to sum it up when you just talk about practice. We sitting here, I'm supposed to be the franchise player, and we're in here talking about practice. I mean, listen, we're talking about practice. Zaza, talk about pulling it all in at the end there. Nothing easy. Nothing easy. We're going to game seven, baby. Game seven. Game seven. Well, I'm most happy that Jesus Christ did not let me lose my teeth when I was 20 years old. Because I was wondering, like, what if you kept your baby teeth until the age of 18 or 20 and then you lose them? That would look pretty bad. Tell me about the reverse layup. You looked like Kobe on that one move. That was probably one of the best moves you've ever made. You know, I'm just doing this as all. Det här är Garbage Time med Buckets och Skinny, Sveriges fetaste basketpodcast, som kommer till er för 53:e gången. Första avsnittet här på 2018. Niklas, vad händer borta i Växjö? Absolut ingenting. Vi har ju haft nyår och sånt här som man har firat där, och är fortfarande lite trött därefter. Mm. Det är ju en fin tradition här i Växjö varje år att någon sån här, vet, tattarbutik köper in en container fylld med fyrverkerier 3 veckor innan nyårsafton. Och den här containern blir ju stulen och tömd fullständigt av sköna medborgare. Så här 2 veckor innan nyår, och sen så bara smäller det i 2 månader efteråt. Och det är precis vad som helst kan hända. Är det här liksom Växjös svar på Gävlebocken? Ja, men förmodligen är det någonting sånt. Det är skitkul, tycker de. Det är väldigt jobbigt, tycker alla andra människor. För det kan smälla precis när som helst, vart som helst. Och de tycker det är roligt att liksom kasta smällare på folk och sånt. Och skjuta på bilar med fyrverkerier och sånt. Tycker de är härligt. Ja. Gärna på poliser och brandmän och sånt. Det är det bästa. Det är oftast jättesmart också. Det är ett tecken på att man är liksom en begåvad människa, intellektuellt. Ja, verkligen. Ja, okej. Okay. Så jag går ju runt här och liksom fruktar för mitt liv varje gång jag går utanför dörren, för jag är rädd för att bli skjuten med en tigerbomb eller något. Ja, just det. Ja, du har väl lite anledning att vara rädd också, alltså speciellt när du går utanför dörren. Vi har ju hört tidigare om hur dina grannar ser på dig. Ja, exakt. Det är fruktansvärt om det var Agda här under som har snott de här fyrverkerierna för att skjuta dem på mig. Hon har liksom apterat dem runt hela din lägenhet, så att en dag så hör du bara en smäll och väggarna börjar rasa. Hon har liksom tejpat upp dem på väggarna på andra sidan och smäller sönder allt. Ja, den risken finns. Jag såg med ett öga öppet, kan jag säga. Mm. Ja. Men grejen är alltså, nej, men det är inte mycket. Det börjar väl dra igång igen liksom. Men på det här med fyrverkerier. Ja. Det var någon som sa till mig idag, tror jag. Men vad är grejen med att man ska så här, köpa fyrverkerier och sen stå och skjuta dem mitt bland folk? Det är ju obehagligt att man skjuter fyrverkerierna mitt bland stora folksamlingar, till exempel då, liksom på tolvslaget. Men vad är liksom poängen med att skjuta ett fyrverkeri som man själv har köpt om ingen ser det? För att man köper det ju för att få skjuta det bland folk, inte för att kolla på fyrverkeriet, om du förstår vad jag menar. Ja, alltså man gör det ju inte för sig själv, utan man gör det för att imponera på folk. Ja, exakt. Det är en sorts sån här peacocking, du vet. Man klär ut sig i starka färger och sånt för att synas mycket. Ja, men precis. Det är samma grej. Jo, men du vet, för att köpa en sån här jätteraket för 700 spänn och sen liksom smälla den då bland en skrikande pöbel på nyårsafton. Alltså, det är ju precis samma sak som att ta med sig 700 spänn i kontanter ner till den här folksamlingen och sen skrika bara, kolla, nu bränner jag dem, och sen så tänder man eld på dem. Det fyller ju samma funktion. Ja. Då är det nästan mer rimligt, rent så här, vad ska man säga, instinktivt, att istället tända eld på pengarna och sen kasta dem på någon man inte tycker om, som folk gör i Växjö. Ja. Det kanske något eller bara slänga dem i luften.
Jag gillar det. Det kanske är något att ta fasta på till nästa nyår. Bränna kontanter och kasta brinnande pengar på någon man inte gillar. Ja, det kan vara något. Vem skulle du i så fall kasta dina pengar på? Jag skulle gå och kasta mina pengar på de som kastar fyrverkerier på mig nu. Ja, just det. Men du vet inte vem det är. De är väl anonyma. Ja, men jag ser ju, det är en massa med unga människor som, så kommer det bara smälla flygandes ur den här pöben liksom. Ja, okay. Jag skulle bara kasta den på alla unga människor. Ja. Ja, ja. Ska vi kliva på dagens huvudrätt då? Ska vi göra det? Ja, vi gör väl det. Snart är det ju dags för All-Star Game. Eller snart, när är det egentligen? Det är i början av februari, va? Ja, det brukar vara där när det är sånt här sportlov, va? Ja, men precis. Sportlov måste det vara. Ja, men det är lite sportlovsunderhållning. Vi brukade träffas hemma hos vår gemensamma kompis, tillika den här poddens hushållsjurist, Dogge Johansen. Och stanna uppe sent på natten och kolla på livesändningen av All Star Game när det gick på typ Kanal Plus. Och sen åt vi chokladfingrar och hans mammas hembakade dumlekakor. Och man kom ju mer dit för att man visste att det skulle finnas gratis godsaker än för själva basketunderhållningen. Ja, just det. Jag hade ju motsvarande evenemang hemma hos mig alltid, så jag var ju aldrig med hos er då. Jag var ju för ung för att vara med där. Och där hade jag ju också folk som kom över av olika anledningar. Alla var inte där för att titta på den här otroligt spännande All-Star-matchen, utan vi hade ju ett par stycken som till exempel bara ville komma över för att mellan typ klockan 12 och tills All-Star-gen börjar klockan 3 så sändes porr på Kanal Plus. Det ville man titta på istället. Så du fick aldrig det var det folk som gjorde. Du fick aldrig se All Star Game eller det var jo, alltså, det var ja, men det var ju bara igång tills de här Per Stymer och Magnus Dahlborn började snacka. Tills de hade kollat klart på porren. Ja, då satte väl vi och spelade 2K eller något. Vi som skulle kolla på All Star. Och porrmänniskorna gick och la sig där efteråt. Ja, det gör ju tider. Ja. Men den 18 februari är det i alla fall i år som det börjar. Nej, som All-Star Game är. Och det är i Los Angeles detta år. Ja. Och omröstningen för vilka som ska ta sig dit har ju påbörjats. Och typ hälften av alla matcher som ska spelas i grundspelet är avklarade. Så vi börjar få en ganska bra bild av vilka man tycker förtjänar en plats i den här matchen. Så att vi tänkte väl ägna lite tid här åt att utse helt enkelt varsitt årstallag, och du får West och jag tar East, och sen plockar vi ut de 12 spelare som ska dit. Sen så vet man ju alltid, vis av erfarenhet, att det kommer ju med någon lökig, alltså Dwayne Wade skulle inte förvåna mig om Dwayne Wade startar i All-Star Game eller Carmelo Anthony startar i West. Visst är skillnaden i år bland annat att alla spelare röstas fram, det är inte bara startfemman? Nej, jag tror att det är så. För att de har ju ändrat reglerna lite. Tidigare så var det ju så att fansen fick rösta fram startfemman, båda konferenserna. Sen ändrade de det förra året till att spelarna också fick vara med och rösta fram startfemman. Det var då när Tony Allen röstade på Luke Babbitt och så vidare. Ja, just det. Men i år så har de då gjort det så att alla spelare kommer röstas fram. Eller jag tror faktiskt att det är så att det fortfarande är startfemmorna som röstas fram. Och sen så fylls det på med 7 reserver som lite godtyckligt väljs ut av NBA. Jaha. Men sen så kommer det ju förändras lite, för att matchen kommer inte spelas East mot West, utan det kommer ju vara så att den spelare i varje konferens som har fått flest röster, det kommer väl bli då typ LeBron och Steph Curry, de kommer liksom bara, de kommer ställas på varsin planhalva, och sen radar man upp alla andra 22 killar i mitten, och sen turas de om att välja. Ja, just det. Ja, men det låter ju rimligt. Jag var lite orolig där att typ Lonzo Ball skulle kunna bli invald till exempel. Om det är så att alla ska väljas, men han bryter ju sig inte in på topp 10. Nej, det ska han inte göra. Men
Men ja, så att det kommer i alla fall vara 12 spelare från East och 12 från West som väljs. Men sen så kommer själva lagkonstellationen som matchen spelas i inte vara East mot West. Så det är det som är den stora skillnaden i år. Mm, just det. Men lagen lär väl inte heta Team East och Team West. De lär väl heta Team LeBron och Team Curry. Ja, exakt. Det kommer ju vara något sånt trams. Men det kommer inte påverka själva så att säga, alltså laguttagningen eller uttagningen av spelarna. Så att när vi plockar ut 12 var så blir det ju som det ska, helt enkelt. Yes, du är med. Så att det är ju så som det är, vi har lagt upp det då. Alltså det är ju 5 startspelare. En startfemma, ja. som är liksom crème de la crème i varje konferens. Därefter 7 avbytare, och de har vi valt bara utifrån vilka som förtjänar en plats mest, inte valt att det ska vara jämnt fördelat över positioner. Nej, just det. Och vi tänkte att vi kör lagen från botten av reserverna och jobbar oss upp mot den bästa reserven. Från den sämsta till den bästa. Och sen så kör vi startfemman från den bästa till den sämsta. Och sen så går vi igenom lite bubblare, sådana som missade katten precis och sånt. Ja, just det. Låter det rimligt? Det låter ju superrimligt. Det blir nog som mest intressant om man gör så. Ja, men då kör vi på det spåret. Så vill du börja eller? Ja, jag kan börja. Jag har ju fått West, och jag vet inte om vi sa det. Så jag ska plocka ut spelare från västerut. Den sista, alltså jag har sett det som att det är typ 11 stycken ganska självklara, och sen är det typ 6 stycken som skulle kunna falla in på plats nummer 12. Mm. Och många spelare som egentligen är rätt lika varandra, och det var svårt att välja, kan jag säga. Men jag har faktiskt petat in... kanske lite kontroversiellt Kyle Kuzma, nej, jag oj! Devin Booker har jag petat in, såklart. Inte Kyle Kuzma. vänta. Jag satte i halsen nästan. Men vem, förlåt. Du sa Kyle Kuzma. Jag skojar bara. Jag har klart inte tagit med Kyle Kuzma. Devin Booker har jag med som min 12:e man på bänken. Okej. Ja. Jag motiverar gärna honom. Han känns ju långt ifrån självklar. Ja, det gör han. Främst kanske för att Phoenix inte är jättebra. De har vunnit 15 och förlorat 25 matcher och sånt i år. Men han är 9 i scoring just nu. Och liksom leder sitt lag verkligen. Och alltså producerar bortom poäng. Han har ju varit mycket av en scorer och sånt där. Och det är lite av vart kritiken mot honom också, att han skårar men gör ingenting annat. Jag tycker den här säsongen så har han ligger ändå runt 5 assist per match och 5 returer, vilket är liksom klart godkänt för en shooting guard. Och jämfört med andra spelare som jag valde mellan, så är han liksom snarlik många andra på samma position. Och då tänker jag egentligen att det här är en lite roligare kille att få med. Det är liksom, jag ska inte säga vilka jag jämfört honom med eller vilka han tävlat med, för det kan spoila lite grann vilka jag valt i framtiden. Men just det. Nej, men han, det är en mer intressant person jämfört med spelare som har liknande siffror. Sen spelar han i ett sämre lag, men jag tycker inte att det är bara hans fel. Nej, han har inte så jättemycket att jobba med kanske. Okej, ja. En annan grej som kanske talar emot honom är att han har missat 10 matcher den här säsongen. Vilket, och det här är lite svårt i och med att vi är ganska tidigt ute. Nej, spelare som har missat och så vidare. Och hur många matcher man kommer missa och så. Det är svårt att säga nu hur många matcher han kommer att ha missat i februari. Ja, men vi kan ju inte prognostisera framåt. Vi får ju utgå från vad vi har sett hittills och göra en bedömning som om All-Star Games skulle spelas i natt liksom. Ja, det är det vi kan göra. Okej, jag kör min. Så min 12:e kille, jag har också, jag hade ganska lätt att hitta 10 killar i East. De två som kom in sist i laget var långt ifrån självklara, det fanns ganska hård konkurrens. Men den 12:e killen som jag har tagit med är John Wall. John Wall känns ju som en självskriven All-Star i East, tycker man ju.
att han borde vara. Men han har ju faktiskt inte varit lika bra i år. Hans snitt har ju gått ner i stort sett alla kategorier. Washington har inte spelat jättebra. De har väl tagit sig lite på slutet, letat ut sig upp till 22-16 som står de på när vi spelar in det här. Men jag tror många hade förväntat sig mer av Washington, definitivt mer av John Wall, som droppat lite sina assistsiffror och gått ner från 11 till 9. Steals också halverats från 2 till 1. Han skjuter sämre procent från linjen, från golvet, från trean. Han har inte varit lika effektiv och dominant i Wizards som han var förra året. Så ja, men han glider in i laget, men det var inte självklart, kan jag säga. Nej, det är också en kille som har missat en del matcher och sådär också. Mm, det har han gjort. Och man missar matcher, inte bara att det liksom drar ner produktionen i stort, utan alltså det sänker ju, ofta när man kommer tillbaka från en skada så är man inte alltid 100% och man missar någon match, eller man spelar lite halvt en eller två matcher och sådär, och det, sånt drar ju ner snittet också. Ja, självklart. Så det har ju haft med saken att göra. Absolut, absolut. Ja, men det är rimligt att han är med i alla fall, och gillar att han inte, att du uppmärksammat att han inte är så självklar som man kanske tror. Nej, precis. Han ska inte bara komma med på grund av sitt namn. Du får köra din elfte kille då. Ja, min elfte här nu. Jag tänker så här att det här är en kille som har haft en smygigt bra säsong i liksom, ja, lag som alltid är smygigt bra. Han är LaMarcus Aldridge från San Antonio Spurs. Snittar över 20 poäng, 8 ribbor, liksom bra procent rakt igenom. Är klart den mest produktiva spelaren i San Antonio, som är näst bäst, tredje bäst i West. Då måste han med en spelare, liksom, finns ingen annan som är rimlig att plocka därifrån. Så honom, han är med, helt klart. Och det är kul, han var ju given All-Star i Portland, kändes det som. Fallit bort lite grann från den statusen i Spurs, men nu när han har varit lite mer ensam den här säsongen så har ju det börjat komma fram igen i honom. Ja, han är ju alltså verkligen varit den som har burit laget i början av säsongen när Leonard var borta. Visar ju att han fortfarande har lite att gå för. Ja, verkligen. Verkligen. Så, och han har inte direkt tappat. Nu har inte Leonard varit i närheten av sig själv när han har spelat, men han har inte riktigt tappat nu när Kawhi Leonard kom tillbaka heller. Så jag tror att i längden kan det här ha varit bra för Spurs, för det har verkligen gett Aldridge en chans att spela in sig i Spurs, vilket han inte riktigt har gjort, så det känns som tidigare. Nej, det är sant. Ja, nej, men han känns självklar, tycker jag. Inga klagomål där. Nej. Tack. Jag kör min här, 11, som där har jag stoppat in John Walls lagkamrat, Bradley Beal. Just det. Han var ju sen in i laget för mig. Bradley Beal är ju... han har väl gjort det precis likadant egentligen som han gjorde det förra året. Om man kollar upp och ner genom hans stat sheet så... Det är ju i stort sett samma produktion man får från honom. Och det är ju bra. Han ger ju laget 23 poäng per match. Och ja, inte så där jättemycket mer. Men han är ju en av de klart bästa shooting guardsen i East. Och på grund av kanske svag konkurrens, kan man säga, så kommer han med. Men kändes inte helt självklar heller för mig. Nej, men han är en kille som man lätt glömmer bort. Är ju stadig i sin produktion. Alltså ligger där runt 20 plus poäng per match och så vidare. Skjuter bra, allt det här. Hur var han egentligen när John Wall var skadad? Var han inte väldigt upp och ner under den perioden? Han brukade ju vara rätt stadig, men... Jo, det var ju det. Han lyckades väl inte riktigt axla den rollen som, alltså det blev ju någon typ av, alltså det laget han hade runt sig då, när John Wall var borta, det var ju ungefär som Kobe i Lakers för 3 år sedan. Det var ju... För en kille som inte riktigt, han är väl ändå inte riktigt bekväm i den rollen. Alltså jag tror han gillar att vara näst bäst. Han är inte det. Alltså Bradley Beal är ju, han är ju inte en snubbe som vill ha bollen i händerna hela tiden och liksom...
hålla på själv och liksom dribbla och studsa och skapa en massa, utan han är ju, han gör ju poäng, det är det han gör. Han vill få bollen, sen är det liksom max en, två studs in i ett, in i en move, och sen ska den åka upp liksom. Så att det, Bradley Beal kom väl kanske inte riktigt till sin rätt där när John Wall var borta, och han behöver nog Wall bredvid sig för att vara som bäst. Men han, alltså man, egentligen Bradley Beal är väl ganska så jämförbar med Devin Booker som gled med i ditt West-lag, om man ser till vilka typ av siffror han kastar upp som shooting guard och så. Sen är väl Booker lite mer bekväm med att ha mycket boll. Men i övrigt är ganska så liknande spelare. Ja, alltså statistiskt är han ju väldigt lika med honom. Ja. Framförallt. Ja. Ja, men han ska ju vara med. Kul. Det är första gången han blir All-Star i så fall, va? Jag tror det. Ja. Kul. Välförtjänt. Ja, men det är också, East har ju tunnats ut liksom, så att det lämnar ju plats för såna här snubbar. Det gör det. Bra. Jag går på min nummer tre då i ordningen. Här har jag petat in Paul George. Känns ju också given. Spelar i ett lag som fått mycket kritik för att det inte har funkat riktigt, och det har det väl inte, men det börjar lossna nu mer och mer. Men det här är ändå en kille som har, jag tror, börjat trivas mer och mer i sin roll som andre fiol i laget. Och liksom blommar ut lite grann i den rollen, och det är där han passar som allra bäst, tror jag. Han har bland annat slagits in i liksom diskussionen för tidig defensive player of the year, vilket är kul. För han har ju verkligen haft sådana tendenser tidigare och sen släppt det lite grann under de senaste åren i Pacers. Men är tillbaka på att spela liksom riktigt bra defense. Leder NBA i steals just nu, om jag inte har helt fel. 2,5 steal per match i alla fall. Och producerar fortfarande över 20 poäng per match med liksom bra returer och har lite assist, sådana här grejer. Absolut välförtjänt All-Star. Laget är också stabil femte plats i West, en bit över hälften av alla matcher vunna. Så det finns ingen anledning att inte ta med honom. Nej, det känns väl, känns väldigt rimligt. Och det där med under den tidsperioden som det inte riktigt funkade för OKC, så känns det ju inte som att det huvudsakligen var, alltså, låg på Paul George axlar heller. Och det känns ju nu som att man har lyckats lista ut ganska så tydligt att den spelaren av de där tre stora pjäserna som man kanske ska använda lite mindre är Carmelo Anthony, och använda George lite mer. Ja, precis. Jag läste, eller hörde någon, jag kommer inte ihåg vem det var, någon som sa att de har listat ut att det är inte en big three, utan det är liksom, det är Westbrook och sen är George andra fiolen, och Carmelo Anthony är bara någon snubbe. Ja. Men det är lite mer den strukturen de borde ha. Och ja, det funkar nog bättre. Ja, precis. Ja, men helt klart. Så att det känns väldigt rimligt. Och som du säger, defensivt är fortfarande väldigt bra. Bättre än på länge. Så att, jag respekterar det valet. Ja. Min nästa kille, alltså trea från botten i mitt lag, det är Charlotte Hornets point guard Kemba Walker. Känns ju magstarkt att ta med en spelare från Charlotte Hornets som är ett, på alla sätt och vis, ett ganska vidrigt lag. Ja, det är det. De har ju verkligen underpresterat från var man tänkte sig se dem innan säsongen, som ett ganska så säkert slutspelslag i East. Men de ligger bara en match före Chicago och en match efter Brooklyn Nets på 14 vinster, 23 förluster. Men Kemba Walker, det är honom vi ska prata om. Anledningen till att han hamnar före Bradley Beal och John Wall ändå i den här rankingen är bara på grund av hur viktig Kemba är för det här laget. Ja, just det. Om man kollar på hur Charlotte Hornets spelar när Kemba Walker är på planen, så outscorar man sina motståndare med 5 poäng på 100 possessions. Så alltså, skulle man ha Kemba på planen jämt, så kan man säga då vinner man matchen med 5 poäng ungefär. Statistiskt, alltså. Men när Kemba Walker inte är på planen,
då blir man outscorade med nästan 15 poäng på 100 possessions. Så hans liksom plus minus när han är på planen är, alltså skillnaden med Kemba på planen är nästan 20 poäng för Charlotte Hornets. Vilket nu har inte jag kollat varenda spelare, men det måste vara högst i hela NBA för en spelare som spelar så här mycket. Ja, det är väldigt högt, så det är det säkert. Och han gör ju sin skit. Han är mycket scoring. 21,5 per match. Ingen så här superskytt, ingen superprocent från golvet, men han får i sina hinkar, langar upp 6 assist och en stil. Han är stabil, han är otroligt viktig för Charlotte och har gjort en bra säsong, och de kan inte spela utan honom. Så jag tycker Kemba, han drar ett väldigt stort last där, och han förtjänar att få spela en match med lite sköna killar runt omkring sig också, så han ska med. Kul. Ja, han är väl en av ganska få helt ensamma superstjärnor i NBA just nu. Om man, jag vill verkligen inte peta in Dwight Howard. Nej, jag tänkte inte säga det. Det är han fan inte värd. Så ja, absolut. Du kan ju gå vidare med din nästa killer. Jag tar med nästa. Det är fan dags nu för den här killen att kliva in och verkligen synas i All-Star Game här. Damian Lillard har jag plockat in här som min fjärde spelare. Absolut välförtjänt. Han är statistiskt samma spelare som han alltid är. Skjuter bra, mycket poäng. Underskattad i assistsnitt kanske, för att han inte han passar bara 6 gånger på match och de får han assist på, kan man. Men liksom superviktig för sitt lag. Strugglar just nu med lite kramper och grejer i benen, men jag hoppas att det ska gå över till All-Star Game så att han kan spela. För det är en härlig kille som verkligen förtjänar att vara med där. Det är ju helt sjukt att tänka att Damian Lillard inte har spelat en All-Star Game. Det är löjligt. Ja, det är riktigt, det är löjligt. Konstigt. Nej, men han ska ju med, och han är ju extremt viktig för Portland också, och likaså CJ McCollum. Det är de enda som skårar i det laget. Och de enda som kan skjuta också. Alltså det är ett märkligt lag. Jag hörde om Portland att det är det laget som skjuter sämst procent vid ringen. Men det är ju för att det är bara de kortaste spelarna som tar sig till ringen. Det är bara McCollum och Lillard. Och sen så är det också ett av de lagen som får minst assist. Och varför är det så? Jo, för att de enda killarna som kan skjuta är de som driver till ringen. Så att när de passar till en öppen skytt så är det en kille som inte kan skjuta. Ja, men visst är det så. Det är ju offensivt det mest förutsägbara laget i hela NBA kanske. Ja. Men fortfarande bra offens. Flyter på fortfarande. Förra året var de väldigt bra. Knackigare i år kanske, men absolut. Ja. Nej, kul grej på Damian Lillard också är att han aldrig gör layup med vänster. Kolla på. Ja. Ändå är han så bra. Så tänk ändå på det, alla ni som inte kan göra vänster layups precis som mig. Det är inte så farligt. Det ingen roll. Ni kan fortfarande bli lika bra som Damian Lillard. Kör på. Ja, min fjärde kille, det är Detroits center, den stora pingvinen Andre Drummond. The Big Penguin. Ja. Han är kul. Det är en spelare som man inte har varit så där jättekär i. Verkligen inte, för att han är en så härlig basketspelare. Snarare tvärtom. Men Detroit, de startade otroligt hett, har ju kylt ner lite sen dess, men har ändå liksom etablerat sig som ett ganska stadigt slutspelslag, verkar det som. Och Andre Drummond har ju varit en stor del av det. Han har ju förbättrat sig, inte minst från straffkastlinjen, något kopiöst. Han har ju dalat lite från de här fantasisiffrorna som han kasta upp i början av året, men han är fortfarande på, ja, men han är på 63 nu för säsongen, och det är tillräckligt bra för att liksom Detroit inte ska behöva ta ut honom i slutet av jämna matcher. Andre Drummond har också 15 returer per match. Det är inte dåligt. Också 4 assist per match, vilket förvånar lite, för att det mesta han har snittat innan är en.
Så, det är kul att han, alltså han, det känns som att han har utvecklat det där lite grann. Mm. Också utvecklat sitt game. Alltså, det är ju, det känns som att ge på honom bollen mer. Nu kan jag inte säga att jag sett jättemycket av Detroit tidigare, men jag har sett lite grann i år. Och han får bollen lite mer uppe runt armbågarna och liksom vänder upp där, letar efter passningar och sen så liksom dribblar han förbi sin spelare därifrån istället för att försöka mosa dem i posten varje gång. Mm. Det tror jag är en bra grej för honom, för han får det skapar lite mer, han får använda sin fart lite mer och inte bara tyngden. Nej, precis. Och han har inte varit så där jättebra på att mosa i posten heller. Ingen superbra avslutare. Så att det är bättre för honom kanske att, som du säger, få lite mer space och använda sin fart istället. Så. Ja, Drummond är inne i alla fall. Vem har du på nästa plats? Nästa plats har jag killen som kanske skulle vara ännu mer given, eller man trodde skulle vara mer given än vad han är, men han ska ändå vara med. Karl Anthony Towns. Ja. Han ska ju vara med. Stadig produktion, sådär. Över 2010. I ett stabilt lag. Klart man ska vara med här liksom. Bättre än Drummond, om man säger så. Ja, det är bättre, bara den anledningen. Bättre spelare, men det är inte, Karl Anthony Towns har väl inte riktigt den säsongen som han hade hoppats på att han skulle ha i år ändå. Kan man säga att han har underpresterat? Ja, det kan man väl. Han har ju ett sämre snitt än man hade förra säsongen. Och det kanske är väntat i och med förbättringen i truppen så där, att det finns lite fler som kan göra poäng och sånt. Jag får mycket kritik också för att han är lite dum defensivt. Jag förstår att han ska vara riktigt. Lite slö också. Ja, precis. Men det har ju inte hindrat folk från att bli All-Stars tidigare. Det kan man ju inte säga. Men hur många skott skjuter Karl Anthony Towns för match? För det enda jag vet är att han skjuter alldeles för lite för att vara så bra offensiv spelare som han är. 14 per match skjuter han. Ja, jämfört med 18 förra året. Ja, alltså det är så mycket ska han inte gå ner. Alltså om man tänker på vilka som omringar honom i ett anfall, så är det är ingen spelare i Wolves som hellre ska skjuta bollen än vad han gör. Alltså han kan lätt ta 3 skott från Andrew Wiggins, 2 från Jimmy Butler, alla skott från Taj Gibson och alla andra i hela laget. Så är det bättre att Karl Anthony Towns skjuter de skotten. Ja, det kan man väl hålla med om. Men fortfarande så sätter han 53% av dem och gör över 20 poäng per match. 11,5 ribba per match. Med lite assist och 1,5 block. Och 1,5 block i NBA är inte dåligt nu för tiden. Så. Nej. Fortfarande en bra spelare. Men han är ju en vandrande double-double. Alltså han, trots att hans poängsnitt är så nära liksom 20-10, så är det, känns det som att det är exakt det han kastar upp alla kvällar. Är 20-10. Exakt. Ja, men man vet vad man får. Dessutom har han spelat varenda match hittills i sin NBA-karriär, vilket är positivt. Det är den viktigaste egenskapen man kan ha som basketspelare. Det är att man är på planen. Ja, vet du vem som har flest matcher i rad utan att missa? Någonsin? Nej, just nu. Aktiva just nu. Det längsta pågående streaken liksom. Ja, den är svår. Kan du ge mig en ledtråd? Han ser ut som att han lever på gatan. Jaha, det hjälpte inte så mycket. Det är ju halva NBA. Fan vet jag. Ja, vem kan det vara? Lever han på gatan. Gick på skola med Joakim Noah. Ja. Jaha, är det Corey Brewer? Ja. Jävlar. Jaha. På typ 350 matcher i raden. Men han ser ju så jävla skör ut. Ser ut som att han är, det är så lätt att bryta benen på honom. Ja, men han kanske håller för att han aldrig tränar eller något. Det kanske är det. Han sliter aldrig ut sig. Ja. Ja, skitsamma. Jag går vidare här. Ja. Jag tar micken från dig. Min nästa kille är Ben Simmons. Så en rookie all-star. Och Ben Simmons har ju han har ju sprängt alla förväntningar på hur bra han skulle vara sitt första år. Han har ju varit helt otrolig egentligen. Åtminstone i vissa perioder under säsongen. Och
otroligt viktig för Philadelphia. Trots att han inte kan skjuta överhuvudtaget, där vi pratade om tidigare, så kastar han ju upp 17 poäng, 8,5 ribba och 7,5 assist. Det är inte dåligt. Och sen två steals ovanpå det. Så Ben Simmons känns som att han kommer vara All-Star väldigt, väldigt länge. Och borde få göra sin första match redan i år. Ja, det tycker jag också. Den är given. Kul att han är med. Eller borde vara med i alla fall. Sjuk spelare på alla sätt och vis. Ja. Väldigt häftig. Kul att se spela. Ja, en av dem som känns som att de har liksom störst potential i hela NBA. Alltså mest uppsida. Ja, verkligen. Och kommer ju showa om han är med i All-Star Game. Ja. Kommer bli kul att se. Ja, ja, ja. Verkligen. Ja. Bra. Jag skäl tillbaka micken och droppar Jimmy Butler. Ja. På nästa. Kul. Behöver vi inte säga så mycket. Han har ju egentligen inte nu längre tappat någonting sen han var ensam i Chicago. Han levererar samma fina siffror. Är väl klart bäst i sitt... Är klart bäst, men han är väl bäst i Minnesota. Ja. Skulle jag säga. Det är han ju. Har väl, är väl i alla fall den som, om det ska avgöras, så ska han ha bollen i det här laget, tycker jag. Mm. Och alltså bara, alltså presterar sitt hela tiden. Strugglar lite i början av säsongen, gjorde han. Första typ månaden, men nu är han verkligen igång och är liksom sig själv igen på alla sätt och vis. Ja, alltså det kändes inte ens som att han strugglade. Det var ju bara det att han tog inte plats. Han tog det lugnt. Ja, alltså det kan man ju säga. Han fick ju liksom inte upp så mycket skott i början. Tror att första 10 matcherna och sånt där, så låg han runt 10 skott per match. Så det måste ju vara uppe vid, nu har jag inte sett det, men typ 16-17 per match kanske, något sånt. Om jag bara gissar. Ja, han ligger på... jag hade det här alldeles nyss, ska vi se. Ja, 16 per match, ja. Och han är ju en väldigt, väldigt bra closer också, som du sa. Om någon ska avgöra matchen för Minnesota, så är det Jimmy Butler. Och han är väldigt pålitlig. Om det är någonting som han inte gör när matchen ska avgöra, så är det att schabbla bort bollen i alla fall. Han får ju upp ett skott. Och fan, oftast tycker jag när man ser det så sitter den också. Han är väldigt bra, han är bra jävla huvud. Ja, och han är en sån lite som Bradley Beal också. Det är inte så mycket krångel, utan nej, det är inte. Han gör liksom, han tar sig till dit han vill skjuta, där han vill skjuta ifrån, och sen så får han upp ett bra skott där liksom. Det är inte mer med det. Han behöver inte få två spelare att ramla, och han behöver inte skjuta från loggan i mittcirkeln liksom, utan han gör det enkelt. Ja, men det är det man gillar med honom. Han är jävligt, han är enkel och ren liksom. Man vet vad man får, och det är inte så att han så här springer tillbaka och gör massa målgester och har massa så här sjuka handskakningar och sånt, utan han bara spelar basket och sen åker han hem och käkar. Ja, exakt. Ja, nej, så given spelare att vara med. Hans produktion lär väl stiga ännu mer nu i takt med att Jeff Teague missar matcher. Han har pajat knät eller något, så. Just det. Ja. Ja, det är han. Okej, okay. Min nästa kille, det är alltså näst sista reserven här. Så nu är vi ganska högt upp i rankingen. Och den som jag har tagit med då är ju från, får man ändå säga, skrälllaget New York Knicks, som ligger två matcher under 500. Men jag trodde inte att de skulle vara så här bra. Nu har de haft ett väldigt fördelaktigt schema, men det till trots ska man inte ta någonting ifrån Kristaps Porzingis, som har haft en väldigt bra säsong. Kastar upp 24 poäng, 7 ribbor, 2 blocks per match. Han har varit bra. Han har ju dalat lite, som han alltid gör, från sina stekheta starter. Man anade ju det, att han kommer inte snitta 50 poäng hela säsongen liksom, utan det ska ju ner. Men Porzingis, han går ju från klarhet till klarhet, och det förvånar mig varje gång jag går in på hans profil på Basketball Reference, att han bara har spelat i NBA i 3 säsonger, att det här är hans tredje säsong. Känns som han har varit med för evigt. Ja, verkligen. Han spelar i alla fall som att han har varit med länge. Väldigt kylig och rutinerad spelare redan. Så Dirk Nowitzki har gått ut och sagt att Porzingis kommer springa ifrån min karriär om han fortsätter så här. Ja.
Det är fina starkt. Ord från honom. Ja. Sen tycker jag att den här jämförelsen med Porzingis och Nowitzki är lite trött. Ja. Lätt att gå till den bara för att båda kommer från ungefär samma ställe och ser är ungefär lika långa. Ja, ganska stor skillnad på förutom det så finns det ju väldigt många grejer som skiljer sig åt mellan de två. Så att det är ingen klockren jämförelse. Nej, det är inte. Men det är svårt att jämföra på Porzingis med någon överhuvudtaget. Om man ska kolla i vad han producerar så är det typ så här Eddie Griffin eller något sånt. Någon sån här som blockar skott och skjuter treor och sånt där. Ja. Kombinerat med Nowitzki och Durant typ. Ja. Så han är ju en enhörning som man säger. Han är, ja, verkligen. Men han är väldigt härlig, så han ska med göra sin första All-Star-game i år. Det är inte många i East som kommer få göra sin första All-Star-game i år, eftersom att typ halva All-Star-laget från förra året flyttade till West. Ja, jag såg en bild på Twitter, det var kul, där någon hade photoshoppat så här. Han har skrivit East All-Star Team 2018 och så de tagit en gammal All-Star-lagbild och photoshoppat bort alla utom LeBron, så han satt ensam på en stol. Det är lite så det känns. Ja, faktiskt. Okay. Vem är din sista avbytare då? Är min sista avbytare är Russell Westbrook. Mm. Ja. Alltså det är så mycket om att han har en dålig säsong, bla bla bla, allt det här. Och visst, han kastar bort väldigt många turnovers, han skjuter en låg procent, men han är fortfarande en halv retur från att snitta en triple double den här säsongen också. Alltså sådana stats går liksom inte att bortse ifrån i det här läget. Han måste vara med liksom. Ja, visst, alltså jag kan inte säga någonting om att han ska vara med. Det är klart att han ska det. Ja, så det är inga argument där. Sen det känns som att han kommer ju fortsätta liksom lyfta sig också. Ju längre säsongen går. Det är ju tillbaks lite till liksom den här sjuka mentaliteten från förra året där Russell Westbrook ska skjuta alla skott och ta alla returer. Och han är som en jävla blodhund på planen just nu. Ja, han är vidrig. Som vanligt, det är han ju alltid. Ja, precis, han har hittat tillbaka till sig själv. Det gillar man, det är så det ska vara. Min sista reserv är ytterligare en som gör sin första All-Star-match. Det är en kille som ingen trodde skulle bli All-Star innan den här säsongen drog igång, som alla har kastat skit på och som har bevisat att precis alla har fel. Och det är ju Indianas shooting guard Victor Oladipo. Som också har satt knullsolen på kartan för alla som lyssnar på den här podden. Oladipo har ju han har varit helt otrolig. Alltså en av de bästa shooting guardsen i hela NBA. Han skjuter nästan 50% från golvet, 43% från trean på nästan 7 försök per match. Väldigt, väldigt bra. 5 returer, 4 assist, 2 steals per match, 25 poäng. Han är ju alltså en lysande stjärna. Det är inte så att han på något sätt bara har varit liksom fyllt igen tomrummet efter Paul George. Han har ju liksom tagit över laget. Ja, verkligen. Nej, han är blommat ut fullständigt och det är skitkul att se. Ja, verkligen. Och han är ju väldigt, väldigt härlig spelare. Alltså jag gillar verkligen att se Oladipo och kolla på Pacers bara för att få se honom. Och där har vi också en kille som är väldigt bra closer, har varit det i år i alla fall. Bra på att stänga matcher. Och när det liksom de stora lamporna slås på, det är då Oladipo tar av sig överdragskläderna och kommer in och hänger liksom 4 stentuffa treor och bara vinner matchen. Ja, det är kul och det är liksom fart och fläkt. Ja, det är roligt, absolut, given. Nu vill man ju så här, jag kanske inte ska göra det än, men det är några namn här som jag trodde skulle dyka upp som inte har gjort det. Ja, just det, de kanske fortfarande dyker upp, det vet man inte. Ja, då är det några andra namn som, som verkligen borde dyka upp. Ja, men vi bränner igenom våra starters så att vi hinner med den här diskussionen också. Vi gör det. Men ska vi ta startersna inte liksom i positionsordning utan i ordning för vem man tycker är liksom viktigast eller mest given? Okej, så man börjar med den som är mest given? Nej, tvärtom. Spara det bästa till sist. Ja, svårt att säga vem som är minst given här, men jag slänger in på då femte plats DeMarcus Cousins. Ja. Som har en fenomenal säsong.
statistiskt. Och Pelicans ser ut att kanske kunna gå till slutspel till och med. Mm. Så ja, svårt att inte ta med honom när han snittar typ 13 ribber och 27 poäng eller något där. Ja, DeMarcus Cousins som spelar alltså center, point guard, shooting guard och small forward när han är på planen. Ja, det man kan sätta emot honom är väl att han kastar bort löjligt många bollar speciellt för att vara en center. Ja. Han hade en två 9 turnover matcher i rad för någon vecka sedan. Ja. Det är väldigt mycket. Det är väldigt, väldigt mycket. Mm. Men det finns det inget annat som håller honom borta från den här matchen. Nej, absolut inte. Han ska ju med. Så är det bara. Han är helt sjuka stats, som du säger. Det är svårt att mäta sig med. Väldigt svårt. Ja. Min första starter då blir en shooting guard som alltså tog den här platsen från Victor Oladipo med en minsta möjliga marginal. Gjorde han det här om dagen kanske till och med. Kanske att det var det som knuffade honom över kanten. Och han fick den här platsen mycket för att hans lag har presterat väldigt bra och han har varit en väldigt stor del till att göra den här förbättringen som de har gjort från förra året, och det är såklart Torontos DeMar DeRozan. Just det. DeMar skickar ju upp 52 poäng här om natten på, vilka var det som de mötte? Skitsamma, det spelar ingen roll. Han langade i 52 poäng i alla fall, de vann matchen. Det var ett superhärlig stämning, allting. Alla var jätteglada, glass och ballonger och så vidare. Han snittar 25 poäng per match. Har blivit en mycket bättre passningsspelare också. Skickar ut 5 assist per match. DeMar DeRozan som tidigare har varit ganska begränsad i sin förmåga att hitta sina lagkamrater. Det han är bra på är att hitta korgen. Hitta botten av nätet. Inte alltid botten heller, utan mycket ring. Men han har ju förbättrat sig och uppat sitt game. Också höjt sin skottprocent. Nästan uppe på 50% från golvet för säsongen. Börjat skjuta mer treor, sätter dem på liksom karriärbästa 37%, vilket är respektabelt. Skulle väl fortfarande behöva få upp ett par till med den procenten för att liksom ta Torontos och sitt eget offens till nästa nivå. Men så att DeMar DeRozan, väldigt, väldigt effektiv offensiv spelare, väldigt viktig för Toronto. De har också gjort en stor omställning, liksom hela Torontos offens blivit mycket mer högt tempo, mycket treer. Och förut var det mycket liksom stå och studsa, isolation, DeMar DeRozan ska ta 20 studs och skjuta ett halvdistansskott. Så är det inte riktigt längre. Så att Nej, jag tycker han förtjänar det, han ska in och definitivt vara med och lira här. Ja, given spelare att vara med, absolut. Mm. Kul. Det spelas väl i Los Angeles också, så det är väl roligt för honom att komma hem och... Komma hem, ja. Han kanske äntligen kan göra det som Kobe utmanade honom till att göra. Kommer du ihåg vad Kobe sätta challenge var? Var inte det någonting? Sätta Compton på kartan eller något sånt? Eller någon sån. Nej, det var att återupptäcka vänskapen med en gammal vän från Compton. Ja, just det. Ja. Jag såg någon knäpp YouTube-video häromdagen där det, liksom, det var någon snubbe som försökte bevisa att DeMar DeRozan är med i Bloods eller Crips. Det kanske inte är så bra ifall han försöker liksom återskapa en kontakt därifrån. Nej, kanske inte. Kanske inte. Men det gör ju Kobe glad, så att... Det gör det. Ja. Nästa grabb här hade varit ännu mer given om det inte var så att han precis missat 11 matcher i rad eller något sånt. Men Steph Curry ramlade in i min startfemma. Så missade, som sagt, jag kommer ihåg 10 eller 11 matcher eller något sånt. Kom tillbaka, hänger 10 treor av 13 i nästa match. Bara så här, första matchen efter skadan. Så det enda han har gjort är bara stått och siktat. Ja. Siktat in sig. Precis, apropå det där att många spelare är ju lite rostiga när de kommer tillbaka från skadan. Ja, inte Steph Curry. Nej. Det finns ingen rost i den familjen. Så han är med här. Det enda, han har missat 13 matcher totalt den här säsongen. Och det är det enda som pratar på något sätt emot honom här. Mm. Som du sa i början, han kommer förmodligen få flest röster av alla och bli lagkapten i sitt lag. Så. Ja. Det är väldigt troligt. Steph Curry är väl
tillbaks till att bli, eller till att ses som Golden States bästa spelare nu. Kändes som att det var lite en nyförälskelse med Kevin Durant förra året. Men nu känns det som att Curry är tillbaks på toppen, eller? Ja, inte bestämt mig riktigt i den frågan. Nej, men om jag tänker liksom bara hur folk ser på Golden State. Kanske, jag vet inte. Det har väl varit lite nu, i och med att Curry har varit borta, så har vi kanske Durant temporärt klivit in lite i den här rollen. Mm. Men ja, han är väl den mest populära i det här laget i alla fall, så kan man säga. Ja, okej. Jag kör vidare idag. Nästa kille som ska in i min startfemma här är ju en stor jävla center. Och det är ju Philadelphias Joel Embiid. Som en annan kille som har missat tid, såklart. Ingen är förvånad över det. Utan det man är förvånad över i hans fall är att han har lyckats spela så mycket som han har gjort. Han har gjort 28 matcher och ändå lyckats snitta 32 minuter under dem. Men Philadelphia har ju varit ganska usla de matcherna han har missat, samtidigt som de har varit ganska bra när han är på planen. Och han är ju väldigt, väldigt viktig för dem. Han kastar ju upp 24 poäng, 10 ribbor, nästan 4 assist, 2 blocks. Väldigt viktig försvarsspelare som jag pratat om tidigare. Han är ju också lite av samma sjukdom som DeMarcus Cousins, att han kastar ju bort extremt mycket bollar. Snittar 4,5 turnover nästan per match, vilket inte är super, super hett. Det vill man inte ha från sin center. Nej, det vill man inte. Det är lite konstigt. Och man kan ju ifrågasätta en hel del av de avslut som Joel Embiid tar också. Lite slapp i offense ibland, kan jag tycka. Han har lite väl lätt för att bara gå till sitt pull-up-skott från halvdistans där han står och jabsteppar och sen skjuter. Det är inte jätteeffektivt, men han gör det väldigt mycket. Så att, men Joel Embiid har ju ändå varit en av de mest dominanta spelarna i East hittills i år när han har varit på planen. Och Philadelphia kommer att vara ett bra lag för en väldigt lång tid framöver om han kan hålla sig frisk, vilket är ett väldigt stort om. Men han ska spela den här matchen i alla fall. Det ska han, utan tvekan. Han ska absolut vara med där. Det är bara missade matcher som talar emot honom egentligen. Ja, precis. Där också. Ja. Då har jag min tredje sista spelare här då, Anthony Davis. Mm. Enligt mig den bästa spelaren i sitt lag. Går ju att debattera honom eller Cousins, så det är väl lite vad man föredrar och så vidare. Men Davis, mer effektiv spelare, mer fyller fler roller så att säga. Alltså fyller ut laget på ett annat sätt än vad Cousins mer försöker vara laget. Enda problemet är att han skadar sig hela tiden. Ja. Och kommer förmodligen inte kunna spela av sig, för han kommer ha skadat sig på något sätt. Troligtvis. Ramlat på en mopp och sådana som man brukar göra. Ja, jävla glaslirare. Verkligen. Nej, men han är väldigt, väldigt effektiv till skillnad från Cousins, kan man väl säga. Han får mycket gjort med ganska lite verkstad. Ja, exakt, precis. Snittar inte riktigt lika många assist, men inte ens hälften så många turnovers till exempel. Och nej. Hög procent ifrån alla avstånd, ja, som finns. Så. Ja. Given spelare. Ja. Det är ju en sån där spelare som man önskar att han hade fått börja sin karriär i ett annat lag för att bara se vad det hade kunnat bli av honom. Det känns ju som att han har mestadels under sin karriär fått sitta och ruttna i New Orleans, och det är ju liksom på vippen att de ens ska kunna ta sig till slutspel i år. Vi får ju se, men blir intressant att följa vad som händer med honom om de tappar Cousins, även om de behåller dem i och för sig. Hur som helst, min tredje sista kille här, och det är en snubbe som har bytt lag. Ja. Och det är Kyrie Irving som blir startande point guard i det här laget. Han har ju gjort det fantastiskt bra i Boston. Burit dem på sina axlar lite efter att Gordon Hayward gick ner för räkning efter 5 minuter i första matchen. Så att han är ju omringad av liksom unga spelare, oerfarna, och sen en hel del liksom mediokra veteraner.
och Al Horford. Så att, att kasta upp 24 poäng på nästan 50% från golvet och 40% från trean, det är väldigt bra. Han har ju bevisat att han kan stå på egna ben, och han är nog bättre än vad de flesta förutspådde att han faktiskt skulle vara. Dessutom lyckas hålla sig på planen väldigt, väldigt mycket. Han är också en sån som är en liten vandrande skada. Så nej, men han har ju varit fantastiskt. Och det har varit väldigt kul att se Kyrie Irving spela också. Mm. Ja, verkligen. Han är absolut bevisat att han är en av de absolut bästa point guardsen i NBA. Ja. Utan någon sån här stekan. Ja. Ja, då går jag vidare. Mm. Jag har näst mest given spelare i All-Star Game enligt mig från den västra konferensen, James Harden. Oj, kontroversiellt. Skägget. Ah, det vet jag inte om jag tycker. Ja, han, behöver jag säga någonting? MVP-säsong statistiskt, laget går bra. Skadad nu i och för sig, drog någon typ av sena i låret mot Lakers. Såg sådär ut. Men är förhoppningsvis tillbaka till matchen, till avslaget. Mm. Ska hur som helst väljas in. Det är ingen snack om den saken. Nej, nej. Självklart. Ansvarig för, eller hörde han ansvara för över 40% av sitt lags poäng. Det är ja. Ganska tungt. Ja, jo, men det är ju så här löjligt vissa matcher när man kollar boxscoren och så här, James Harden har 50 poäng och 16 assist. Det är ju, då ansvarar han ju för liksom typ 80 poäng i en match. Man kastar runt sådana där grejer. Det är ju vansinnigt. Det är vansinnigt där. Och det, Lakers har mött Rockets några gånger här nu den här säsongen, och jag behöver titta på dem. Och det är så jävla jobbigt när han tar över. Ja. Man liksom vet att aha, nu första matchen tror jag han gjorde 51 eller något sånt mot oss. Och nu, ja, han tog över i andra halvlek innan han skadade sig här senaste matchen också. Mm. Så det är liksom, det är så, det skär i hjärtat när han helt plötsligt hänger två galna treor i rad och sen hittar han en lob till nästa poäng och sen är det bara slut. Ja. Det är jobbigt. Han gör det så enkelt. Det ser så himla enkelt ut. Ja, verkligen. Alltså det finns ju inget lag som så enkelt kommer tillbaks från ett 20 poängs underläge som Rockets kan göra. James Harden dribblar upp bollen tre gånger och bara steker i några treor och får en foul med sig på alla och sen är det jämnt igen. Exakt. Ja, men han är ju självskriven såklart. Mina topp två är ju det också. Det här är lite hårkliveri om vem man ska välja som den herren på täppan. Men min näst sista kille är ju Giannis Antetokounmpo, som har fullständigt strimlat allt motstånd som han har stött på. Milwaukee har kanske inte riktigt varit precis så bra som man hade önskat. De har ju sett betydligt mycket bättre ut efter den här Bledsoe-traden som verkar ha fallit ut väl. Och de har spelat bra och vunnit betydligt fler matcher. Så. Men Giannis, det är ju liksom 29 poäng och 10 ribbor, 5 assist och allt annat också. Förutom 3-poängsskytte. Så att alla som har sett honom vet vad fan det här är för något djur. Alltså han är helt ostoppbar. Och han ska ju självklart vara med. Han är en av headlinersen i en All-Star Game nu. Ja, ja. Kanske den roligaste spelaren att se spela. Kanske. I NBA. Kanske. Jag skulle nog tycka det. Det är fantastiskt kul att se honom spela med de långa kliven och vill dunka på allting. Liksom. Det är kul. Han gör liksom en Eurostep layup från halva plan utan problem. Ja, han är elastisk. Ja, otroligt. Mm. Given. Mycket givet här nu, känner jag. Så är det. Inte så konstigt kanske. Du kan nog gissa vem som är min sista spelare här nu, om du har hängt med. Det är Lonzo Ball. Antecknat där hemma. Lonzo Ball. LaVar Ball är det. Nej. Kevin Durant, såklart. Just det. Enligt mig näst bäst i NBA och allt det här, bla bla bla. Har burit laget lite mer nu när Steph Curry var skadad, även om han haft bra hjälp fortfarande. Mm. Leder NBA i blocks, vilket är häftigt. Kul. Från en spelare som inte riktigt är känd för sitt försvar, men som absolut har steppat upp defensivt. Mm. Kanske Defensive Player of the Year, man vet inte. Kanske. Topp i poäng också, liksom
effektiv som alltid, skjuter nära 50, 40, 90. Mm. Om man inte till och med tagit sig över det. Så ja, vad kan man säga? Och han är en mördare i clutch också. Det har vi också fått smaka på i Lakers ett par gånger den här säsongen. Ja, ja, det finns inte mycket att tillägga. Han är fruktansvärt bra. Ostoppbar. Mm. Ja, det är han på alla sätt och vis. Ja. Du anar ju säkert också vem som är sist ut i mitt lag. Det är inga överraskningar här. Det är Nej. Såklart LeBron James som fortfarande står med flaggan i topp i East. Han har ju precis som Giannis, alltså fullständigt strimlat allt motstånd. Helt fullkomligt ostoppbar. Skickar upp 27,5 poäng, 8 returer, 9 assist. Skjuter nästan 56% från golvet, 38% från trean och 79% från linjen, vilket är hans bästa år därifrån någonsin. LeBron är liksom gränslöst viktig för Cleveland. Får allt att snurra. Så han kan ju till och med göra José Calderón till en bra spelare vissa matcher. Ja, nej, det är häftigt där att göra en sån grej. Ja. Det finns inte så mycket mer att säga om honom, tycker jag. Så, men vi kanske ska prata om de som inte kom med. Ja, det är mer intressant. Du sa ju förut att du saknade några namn när jag tröskade igenom reserverna där. Vad tänkte du på då? Jag skulle väl kanske framförallt fråga vart Al Horford har tagit vägen. Ja, just det. Statistiskt inte lika imponerande som Andrew Drummond, kanske. Mm. Men... ja, jag vet fan om han inte ska vara där. Jag vet inte, du får ju motivera varför han inte är med. Just det, ja, men han fanns ju med bland mina i den här klungan på fyra spelare som var de som liksom precis missade gränsen. Och där låg han tillsammans med Kevin Love, Aaron Gordon och Chris Middleton. Det var de som var närmast att ta en plats. Men nej, jag tyckte Al Horford, visst, jag har sett honom på planen, han är enormt viktig för Celtics. Men individuellt så vet jag inte om han motiverar att ta en plats från. Då är det ju John Wall som står närmast. Jag vet inte om Al Horford har bidragit med lika många vinster tack vare sin närvaro. Och hans stats är ju, som du sa, inte jätteimponerande när man kollar på dem. Men han är ju en spelare man måste se med egna ögon. Så att det är, jag vet inte, jag tycker han var ju väldigt nära, men han klarar inte gränsen, han klarar inte spelen. Det var tuff konkurrens. Så är det är alltid några som verkligen borde vara med. Ja. Jag kan tänka mig att Eric Bledsoe inte var jättelångt ifrån att ramla in heller. Han fanns faktiskt inte ens med på min lista som jag kallade Best of the Rest. Han halkade ut helt och hållet faktiskt. Ja. Han är ändå över 20 p den här säsongen. Mm. Men tuff konkurrens, som sagt. Det är det. Så i övrigt, den som var närmast efter Al Horford var väl Kevin Love egentligen. Och där är det ju egentligen bara liksom statistik. Gör ju sina 20 poäng, 10 ribbor, men ingenting annat. Alltså han sätt han i vilket lag som helst så gör han det, men det betyder inte att det laget kommer vinna matcher. Så att där är det lite tvärtom från Al Horford, kan man väl säga. Ja, just det. Bledsoe snittade inte över 20 poäng. Match, jag hade fel där. Men vilka hade du som var liksom de som var närmast på att knycka en plats? Jag tänker att typ en spelare som saknades från ditt lag är Kawhi Leonard, som av förståeliga skäl inte har lyckats ta sig in riktigt än i en sån konstellation. Men ändå ett namn som man saknar. Mm. Nej, men han har ju faktiskt ingen chans tyvärr. Han har spelat alldeles för lite för att ens vara med i diskussionen. Samma med typ Rudy Gobert till exempel. Chris Paul också missat för lite. Chris Paul hade ju varit med här om han hade spelat fler matcher, men han har ju varit skadad för mycket. Ja, just det. Sen har jag det kan ju ses som kontroversiellt att välja Devin Booker före till exempel Klay Thompson. Klay Thompson kan ju tyckas ska vara med i och med att laget är så himla mycket bättre och att de ser ut att producera ungefär samma grej.
Men man, det snackas mycket om att vad tror ni Klay Thompson skulle göra om han fick vara själv i ett lag eller vara bäst i ett lag? Och det, han skulle göra exakt det Devin Booker gör. Ja. Och då tycker jag helt enkelt att Devin Booker är en roligare spelare. som har fått dra ett tyngre lass. Mm. Och därför förtjänar att vara sitt lags All-Star istället för att Klay ska vara tredje All-Staren i sitt lag. Ja. En annan som har halkat bort från ditt lag, det är ju deras lagkamrat i Golden State, Draymond Green också, som inte har blivit omnämnd än. Nej, det har han inte heller. Men jag har alltid tyckt att Draymond Green är överskattad, en produktion av sin miljö. Och visst, han gör mycket nytta, men jag tycker absolut inte att han ska gå före någon av de power forwards slash centra jag har räknat upp här i Cousins, Davis, Towns, Durant, LaMarcus Aldridge. Mm. Han har ju halkat lite det här året också. Känns som han inte riktigt lika vass heller. Kanske sparar sig till slutspelet, inte vet jag. Men känns inte som att Draymond Green har varit sig själv riktigt fullt ut. Nej, det har han inte. Andra spelare som också låg och bubblade, Blake Griffin, också missat för mycket matcher, laget är för dåligt. Mm. Drew Holiday, en spelare som faktiskt också kunde vara med här. Mm. Haft en tyst bra säsong. Mm. Clint Capela, en av våra favoriter, CJ McCollum också. Ja. Skulle kunna vara med. Ja, det där känns ju som att det är ju nästan, hade de varit i East så hade det ju hälften av de killarna trillat in i min trupp utan problem. Mm. De som jag valde bort efter dem jag nämnde förut, det var Kyle Lowry, Tobias Harris, Robert Covington, Nikola Vucevic och Otto Porter. Det var de som låg närmast efter liksom bubblarna, om man säger. Det, ja. Så att nej, det fanns inte så jättemycket mer att ta av. Det kändes rätt så enkelt att plocka ut de 16 bästa och sen att tratta ner det till 12 var ett skapligt lätt jobb också, tycker jag. Så att jag förstår. Intressant att vi inte har nämnt tre namn som är intressant att vi inte har nämnt i East här. Hassan Whiteside, visst missat mycket matcher, men laget ligger fortfarande på slutspel. Miles Turner, inte heller med. Nej. Diskussionen är för dålig helt enkelt. Ja, du sa det. Han är för dålig. Han är inte redo. Han är inte alls i samma nivå som de killarna som kom med, och inte heller samma nivå som liksom Al Horford eller Kevin Love som också missade. Nej, han är alldeles för ineffektiv, dålig returtagare och nej, han förtjänar ingen omnämning. Men Hassan Whiteside hade väl kunnat vara med kanske bland liksom de här best of the rest killarna, men har spelat för lite, och när han väl har spelat har han inte varit en kille att räkna med offensivt överhuvudtaget. Så nej, han måste bättra på sig också. En annan sista jag tänkte på också, Enes Kanter. Var han någonsin med i tankarna? Ja, han var med i tankarna, absolut. Det var han. Men där slogs han ju ut ganska så lätt av till exempel Nikola Vucevic, om man tittar bland vilka som hamnar med i den här listan, best of the rest. Så Kanter bidrar ju bara med offense och returer. Det är samma med Vucevic, bara att Vucevic gör det mycket bättre. Så där var det inte så svårt att slå bort Kanter. Det är mycket liksom, han är en liten hund som skäller väldigt högt, kan man väl säga. Det är en bra jämförelse med honom. Mm. En som halkade bort helt i diskussionen, som alltså har varit en vandrande liksom All-Star-nominering sen han kom in till NBA, som inte är med i ditt lag, är ju Carmelo Anthony, som inte är värd att prata om ens. Nej, faktiskt inte. Han faller ju också in i den här. Jag har många såna här ska man kalla dem Bradley Beal-typer, som är poängplockare, inte så mycket annat. Och Devin Booker var bäst av dem, insåg jag, och la honom där. Klay Thompson, CJ McCollum faller också in där, och sen där någonstans kommer han i den gruppen just. Carmelo Anthony. Så han är för trött. Ja, verkligen. Dags att lägga ner. Ja, där har vi det väl. Nu får vi helt enkelt vänta till februari med att se vilka som faktiskt kommer med. Skulle inte förvåna mig om Carmelo Anthony står där tillsammans med Dwayne Wade och någon annan trött jävla föredetting som bara glider in på gamla meriter. Lonzo Ball. Trött föredetting, ja.
Men vi kanske ska ta och stänga boken på det här All-Star-avsnittet. Så jag tror vi kommer få anledning att återkomma mycket till det här, vilka som väljs och röstas på och allting. Så. Det tror jag också. Och vi tar gärna emot feedback från dig som lyssnar här nu. Jag vill verkligen. Gärna om för oss att vi är dumma i huvudet som väljer Devin Booker för Klay Thompson till exempel. Jag vill gärna höra det. Där är det ju också lite öppet mål. Så att slå gärna på den, tycker jag. Ja, försök. Niklas har ju liksom lobbat upp den. Nu ska du bara hoppa och smasha. Come at me bro, jag behöver en Twitter beef. Så gärna där. Det är så man blir stor nu för tiden. Japp, det där det händer. Fan, så Trump vann valet. Exakt. Kör vi. Ja. Nej, men vi knyter väl upp säcken på det här avsnittet nu. Och sen så säger vi väl så att vi hörs igen nästa vecka. Nu gör vi, håll höjden. Då håller jag i pannan.